alla hittills sakerna jag har gjort på mina videor. Det här är den där tjejkroppen. Den kan vara så. Nu blir det, så kommer det... Hello Kitty-huvudet. Sen kommer den gulliga saken. Sen linsen. Och ett till video. Pojken. Flickan. Så. Jag har inte riktigt saker som jag skulle vilja säga. Okej, jag vet inte. Nej, jag tror att jag inte har gjort något. Nej. Jag får kommentera om det är några. Jag vill bara visa en jättefin teckning som jag har gjort. Men den är superfin, tycker jag. Visst är den fin. Här står det en tjej i monster här som heter Venus. Alltså det här är lite... Jag vet inte. Speciellt tyckte jag med tröjan. Det var jättekul tyckte jag. Och håret. Och skorna. Allt var supersnyggt. Venus McFlatwrap. Punkt. Plus snygg tjej. Lika med denna tjej. Jag borde inte ha skrivit plus snygg tjej. För Venus är så snygg. Ja. Kom.